Vi har jätteroligt. Alltså att om man får dela samma intresse med likasinnade, så det är ju det som gör så mycket. Att det har varit jättepositivt. Ja, nya vänner får man ju. Och så får man ju dela idéer med varann. Alltså det finns ju så många olika sorters hantverk, och jag har ju alltid varit intresserad. Därför så vill jag pröva på flera olika saker. Så det var därför som jag kom hit. Jag tycker att det här är nog en jättebra skola. Alltså jag trivs jättebra, och vi har som så fina lärare och får så bra hjälp. Inom sömnaden så kan man i princip göra vad som helst. Allt från väskor, inredningsdetaljer, kläder. Vi jobbar ganska mycket med att återanvända gamla textiler till nya produkter och göra om. Helt enligt vad man har själv för intresse och behov. Vårt huvudmål är på det sättet att alla ska lära sig någonting nytt varje dag. Förutom sömnaden så har vi också övriga ämnen som kan vara stickning, olika broderitekniker, applikationer, och som är lite, vad ska jag säga, sömnad, men som har lite specialområden inom sömnad. När man kommer hit så behöver man inte överhuvudtaget ha några förhandskunskaper. Man behöver inte här veta vad man ska göra, utan man behöver bara ha ett intresse och vara intresserad av att lära sig. Jag hade aldrig vävt tidigare när jag kom hit. Ja, det var just att jag hade egentligen lärt vävning. När jag var ung, då hade jag bott i Amerika. 40 år sedan lovade jag mig själv när jag kommer tillbaka till Finland. Ända ska jag lära mig väva lite. Jag hade inga förväntningar. Jag bara tänkte att nu kan jag lära mig lite och kanske vara här ett år. Och nu har jag varit 5,5 år. Särskilt viktigt för mig att säga att som finskspråkig, man skulle tänka att det var svårt att komma hit. Det är inte alls. Det samvaron är jättegod, och damerna är trevliga. Och när vi har pauser och undervävning, vi pratar och man hör om allt möjligt. Och man lär sig svenska också. Jättegod. Jag rekommenderar. Det här är en livsstil redan. Det har börjat redan. Så. Om man är intresserad av hantverk och att syssla med händerna, så är det ju förstås en fördel. Och om man behöver den sociala kontakten och gemenskap med andra likasinnade. Och här inspirerar man varandra också att utöva hantverk av olika slag. Man tar hand om varandra och man samåker hit och det här bryr sig om varandra. Och det är ju en väldigt gammal teknik och som inte blir på det viset föråldrad, utan man förnyar med olika sorts material, nya material, och då får man ett helt annat utseende. Och sen är det också återanvändning. Nu är det ju i det här i tiden att återanvända till exempel kläder då, och sånt som till trasmattor. Det behöver inte bli så dyrt heller att man kan när man återanvänder. Vi jobbar dagtid och vi har bra utrymmen. Och vi har till exempel nu här i vävsalen så har vi så många vävstolar att man på det viset har en egen, kan man säga. Att man behöver inte ha något bråttom, utan man jobbar i sin egen takt. Det är få folkhögskolor nu i svensk Finland som har vävning på schemat överhuvudtaget. Uppdelat veckan så att man kan komma 2 dagar eller 3 dagar. Och det gör att man binder inte upp sig hela veckan. Och det är många som inte vill vara det, utan man det här behöver också ha annat, tid för annat. Så då, på det viset har vi hittat ett bra koncept. Att de som jag väver, jag är på plats måndagar och tisdagar. Och då får de vara och väva övriga dagar så mycket de vill.